Så här efter den här hårda fighten så har vi nu både tränare Dala Dahlberg och Tommy Tråk här med oss. Och hur är läget just nu? Det är ganska bra. Du Dala har ju varit med ett tag nu. Du har varit med en 6-7 timmar och du har druckit öl. Ett antal öl. Vad är det för öl du har druckit? Det är spänn. Jag hade ju en alldeles nyss här. Det är spändrupp så det är... allting känns jävligt bra. Vi ska hålla på ett tag. Hur många baggar tror att vi kommer att göra med dem? Får jag mobil? Det är ganska många, så jag vet inte, 4-5 kanske. 4-5 stycken. Hur många tror att vi är här ikväll? 15. 15. Vi är 20 stycken. Okej. Du tror fortfarande att vi kommer att göra med 5-6 baggar? 20 gånger, alltså typ... Nej, inte 4-5, men det är alldeles så många i bilen har jag sett. Ja. Vi är 20 pers och det är typ 20 per platta. Hur många plattor tror du vi kommer göra av med? 10 kanske. 10, vi kommer dricka 10 öl var och det är 33. Det ska tilläggas att jag precis har sjungit en massa med skit och jag har noll koll på någonting. Hur många öl tror du att du har druckit själv ikväll? 10. 10, du tror att ölen är slut? Kväll, klockan är 2:30 på dagen. Du tror att ölen är slut? Nej, det tror jag. Nej, det vet jag att den inte är. Nej, men den borde den vara eftersom vi hade bara 10. Ja, men jag kan ju inte räkna nu. Du kan inte fråga mig såna här frågor om antal. Nej, vad tror du att vi kommer göra nu? Dricka bärs ut. Äta ska ni väl göra. Äta, vad ska du göra nu? Dricka öl. Nej, har jag efter ölen? Ingen aning. Har du några önskemål? Nej, jag har haft så jävla kul hittills. Har du sett någon med stora tuttar än? Nej.